Okej. Okay. Där är, jag vet att du har massvis med frågor inför veckan som var. Nej, men alltså det hände ju jävligt mycket förra veckan alltså. Mm. Jag tänkte så här, det enda, det jag tänker på Tio så tänker jag skvallerbytta. Ja. Och så tänker jag Josie så tänker jag svartsjuka. Så jag vill höra liksom, skvallerbytta Tio, vad, berätta, vad hände, varför? Vad hände, ja, varför, ja. Ja, men det var så sjukt, för samma dag som jag valde att gå till Camilla och berätta det här, och då fick jag höra att ibland på parseminerar, då kan det komma en twist. Mm. Så att man vet aldrig om man måste ställa sig bakom någon annan eller något sånt där. Och då började mitt huvud springa iväg. Mm. Och det bara gick och gick och gick hela dagen. Tills jag bara blev hur nojig som helst precis innan. Och tänkte, det kommer hända någonting. Jag känner det på mig. Mm. Att du kommer att bli lurad eller? Ja, men typ. Mm. Eller att så här, backstabbad. Ja, men någonting sånt. Mm. Eller något så här. Man får ju för sig så mycket grejer. Mm. Ja, exakt. Och då bara, okej, det här är skitsmart, jag måste göra det. Men som man ser efter att jag säger, okej, det där var inte bra. Mm. Alltså jag ångrade mig ändå. Men det var verkligen lite fult faktiskt. Ja, men det var, för det var ju känslor inblandad väl, ja, för Camillas skull att, absolut, du berättade. Eller vad berättade? Berätta lite mer nu, för nu är det säkert lyssnare som inte har sett det här. Nu pratar ni som att folk alla har sett det här. Jag ligger och sover med Natta, och bredvid mig så ligger Marcel och Josie. Har sover. Väldigt trevligt. Nej, men de ligger. Och sen så... sen så kommer Camilla väldigt ledsen och lägger sig bredvid Marcello. När Josie väl har dragit så ligger de också. Och jag ligger och håller för öronen. Jag ligger och håller för öronen på golvet. Ja, fy fan. Och det här väljer jag att berätta för Camilla innan parseminin, för att jag tänker att det här är jättesmart, för då kommer hon tänka att Theo är den enda som är ärlig mot mig. Men det gick inte. Men hur kände du då, Josie, när liksom du fick reda på det, att han låg med dig, Marcelo låg med dig 10 minuter innan, och så gick han till Camilla? Ja, jag började ju få känslor där i den veckan, och började komma, så svartsjukan koka ju lite. Du gjorde det? Ja, absolut. Jag sitter ju på balkongen och pratar med mig själv ett bra tag. Ja, men det var väl, alltså du hade känslor för honom just i den stunden? Ja, det tror jag. Men då hade jag ju inte erkänt det för någon annan eller för mig själv riktigt. Nej. Så, men absolut. Ja. Mm. Det började där och... Sen spårade, eller? Det spårade lite denna veckan. Då kommer alla känslorna upp till ytan, verkligen. Mm-hmm. Det är där vi har att se fram emot, eller? Det har ni absolut att se fram emot. Herregud. Men kan du inte ge oss något hint? Liksom, vad är det som... Men, alltså, mitt lilla skvaller kanske satte någonting i rullning mellan de här människorna som var inblandade. Oh, jävlar. Och de är inte superglada på varandra den här veckan. Det är... Bråk till höger och vänster alltså. Oh, herregud. Ja, det här är inte våran favoritvecka, mina Josie, för det är så jävla mycket bråk. Så jag kan säga att det var ni som startade helvetesveckan, eller liksom en helvetes nästan lite så. Häxveckotema passar bra den här veckan. Makeup sex är alltid bra också. Kanske kommer nästa vecka. Nästa vecka. Ja, kanske. Theo, Josie, tack så mycket för att ni kom hit från Paradise Hotel, som man kan se inne på Via Free. Alltså in och nöt, för det händer saker. Det är tydligen en av de bästa säsongerna. Ja, verkligen. Tack själva. Tack för att ni kom hit. Ciao. Ciao.